Ja, då ska vi ta och titta på hur man laddar hem våra nya kommunlicenser ifrån elevsajten. Jag börjar med att ta mig dit, elevsajten.se. Och kommer då fram mot elevsajtens inloggningssida. Kommer vi dit och jag skriver in vårt användarnamn. Och klistrar in lösenordet. Och loggar in. Och vi kommer faktiskt direkt fram till min sida som är Nacka kommuns elevsida för nedladdning av elevlicens. Här kan vi då se lite en liten förklaring på hur det ser ut med produktblad, ladda ner full version, ladda ner demo och så vidare. Och här kan vi alltså se vilka program vi har. Och om vi då tittar på vilka Windows-program som är aktuella. Kan vi se att ClaroLead Plus ligger här, full version, Spellbrite 2, full version och StavarX. För att då ladda ner någon av de här programmen så är det egentligen bara att klicka på ladda ner. Och följa de instruktioner som sedan kommer. Vi kan också titta på, vi kan ju se här vad som händer. Och det ni gör här sen är att trycka på kör. Programmen kommer att laddas hem och skriva över de gamla programmen om ni har sådana. Och det gäller för de alla tre programmen här. ClaroLead Plus, Spellbrite 2, StavarX. Att de skriver över de gamla versionerna om ni skulle ha det. Det är alltså värt att datera upp. Eller uppdatera till version 6. Som vi då har kommunlicens på. Vi kan också titta på vilka Mac-program som är aktuella. Och här ser vi då att det också är Spellbrite, StavarX, WordRead Plus för Mac. På admin-sidan finns då ClaroLead Plus för Mac också att ladda hem. Och det är samma förlopp här. När det gäller Mac så bör man då avinstallera först. De gamla versionerna. Vi har också röster. Vi kan ladda hem. Mac-rösterna kan vi se här. Och Oscar är en bra svensk röst. Daniel är en bra engelsk röst. Och man kan ju börja med dem. Sabrina är också hyfsad. Sen finns det ju andra språk beroende på om man behöver ladda hem. Och de program som tar mest tid att ladda hem är faktiskt rösterna, för de är ganska stora. De ligger ju på 200-300 meg. Annars går det ju väldigt fort. Om det skulle vara några frågor så är det bara att mejla till mig, herbert.rus@nacka.se eller Lars Eklöf som också kan svara på frågor. Lycka till!